Nu är jag tillbaka. Så. Varför ska du dricka öl? Därför att jag kände för det. Eller är det Coca-Cola? Jag tror att det är öl. Ja, det är det. Usch. Vad sa du nu? Usch. Hej gumman. Hej. Vi springer tillsammans. Åh oh, nej. Hej, gillar ni min nya kompis? Han heter Hjälp. Alltså han är det. Vilken är det? Shieldbash. Får jag se vad det är? Den höger, sweep attack, den är värd nu. Får jag se den? Nej, den är inte värd nu. Där. Den är bra. Jag råkar gå igenom. Ska vi gå in i Arm of the Banished? Ja, men pappa. Ja. Vart? In i portalen, Molly. Men vi ska inte bli. Jag vet, men det är en bonus sak. Här är min högra attack, Molly. Åh, oh, den var inte bra. Den är ju bra. Den skadar flera saker. Bara det att den inte gör så mycket skada alls. Oj, lever du upp då? Ja, jag tror det. Ingen nästa attack som jag har är värd att ha, egentligen. Tycker du inte? Nej. Förutom den där call drops, den är lite användbar. Och om man har en runa på den så gör den faktiskt skad. Man får hälsa när man står i ringen. Och fienderna får skada. Fienderna är icke gilla. Och vet du, pappa? Gillar du min nya fyra attack? Jag använder ju nyss den. Alltså, det är Helge som skrev på skärmen, hinner inte se. Det är inte jag. Du är 40 år yngre än mig. Nej, det är jag inte. Nej, okej. Okay. Nej, exakt. Säg inte nu att jag är 33 år gammal, för det vet vi redan. Vem var 33 år gammal? Jesus. Enligt Bibeln. Vad han gjorde, vadå? Jag vet inte, när han dog. Han har ju sett på det, hur ska han dö? För att du hittar på honom. Därför du tror på det. Nej, alltså. Enligt Bibeln. Vilket jag inte tror på. Enligt dig, det var du sa. Bara vad du sa. Det är helt vad du sa. Ja, vill jag. Så.
Jag längtar tills Nintendo släpper ut ett nytt spel. De är alltid bra spel. De är aldrig dåliga spel. De får ut som Oracle of Ages och Oracle of Seasons. De sög. Men hur kan du veta det? Jag har inte spelat det. Jag bara, jag tror på det när du tar det. Kan de vara bra för sin ålder? Men de hade inte någon bra musik från första. William, har du kopplat ur hörlurar? Nej, det har jag inte. Eller hörlurar. Nej, exakt. Men det kanske är du som inte har det på. Eller? Ja, just det. Jag hade ju hörlurar med knappen. Då ska jag ta ur den här. Sätta på det istället. Säkert. Så om du kommer att sätta dem på huvudet, vi kommer att sätta dem på dina bruksbåten. Du kan att dem på. Alla människor, alla män har dem. Varför har du det? Det är bara kvinnor som behöver. Va? Det är bara kvinnor som behöver. Jag vet. Alltså de behöver dem inte då. Jo, de behöver dem när man ska använda. My wrath is known. Vet att man måste inte amma dem. Man kan ge dem köttmjöl. Vad sa du? Köttmjöl? Ja. Han tar en sån här flaska. Ah, ja, jag känner. Ska vi gå upp eller? Vi har tagit hela kartan så här. Nej, jag går då. Ja, vi går då. Där, det. Ja, men det var ju det jag försökte säga. Ja, vi vill ju göra extra hål. Jag har inte börjat göra extra ting. Även i skolan. Då blir man bara smartare. Nu måste jag gå tillbaka och sälja saker. Det behöver vi inte göra. Ska vi fortsätta med det? Ja. Vart är det vi skulle här? Hit. Jag ser en gul pil. Går du bort där? Ja. Jag tror det är ditt. Jag tror du går rätt väg. Ja, där verkar det vara. Kommer snart. Kommer så fort jag kommer att sälja saker. När vi har dödat Malta så går vi och käkar fredagsmys. Eller tid. Det tar lång tid. En timme innan vi hittar Malta. Vad säger som att vi står på Malta och gör det där med den andra. Nu ska vi leta. Nu ska vi hit. Jag vet. Jag ser en pil. Man ser fram efter det här så käkar vi fredagsmys och sen så går vi upp hit och gör resten av matchen. Det är någon legendarisk fiende. Det heter inte legendarisk fiende, det är okänsliga tull. Det heter elit. Du kan vara elit. Jag är ju det. Ja, jag fick ett achievement var det faktiskt. Vad var det för? Det är inte elit.
The elitist. Not enough wrath. Jag ska ta elit. Jag är lika elit som en elitfiend. Oh. Caption. Ja, jag fattar att det är ännu sämre. Du kanske råkade byta ut den mot en sämre attack. Ja, men här, jag har ju, vänta, om du kommer till mig så har jag en massa fjärde. Ja, jag är här. Jag måste ha en fjärde. Tack, men jag fick två rare saker utan det där. Två rare? Ja, och nu, och de var bättre än de jag hade på mig. Perfekt. Nej! Kom, smör vi tillbaka. Nej. Välter du ut kola eller någon sak? Wow. Vad hände då? Mitt läppglans ramla. Oj. Ja, hur skulle du kunna överleva utan det? Om det ramlar, vad skulle du kunna, hur skulle du kunna överleva med det? Pappa, hur kan du tycka att Punish är bra? Det är min minst favoritattack i hela spelet. Kapsen, jag ska hjälpa dig. Ja, den här är bättre än sin natur. Wow! Vad fick du på den? En orange? Nej, jag fick en gul, jättestor sköld. Ja, vi hittar det. Här är det. Siege. Jag är där! Slåss mot en elit. Papp, kör inte på mig. Jag försöker hålla ihop lite, William. Går inte före. Som jag, papp, kör. Tack för att du delade någon av pappa när det var jag som tog ut över halva hans hälsa. Ja, vem? Nu har vi. Han är skitenkel. Mycket svårare än Master. Pappa, kan du hålla ihop med mig? Ja, bra. Jag tänker göra den här. Vad är det som händer? I'm the king of all! Nej, min mur är bräckad. Jag ska försöka glitcha in. Nej, det är inte. Läskar den här. Jag skulle aldrig vara sitta på den. Alltså på riktigt. Okej, är du? Destroy those hooks. We can't move until they're gone. Oh, my God. Let's look at we only have one strike left. Oh, no. You can't move, sure, yeah. Din mur bräcker, pappa. Du kan vara så dålig på historia. The gates have been destroyed. Rambushus. Rambushus? Varför sa du det? Jag undrar vad det är. Hallå. Jag undrar varför jag fick det. Jag har ju klarat den ram. Du har väl inte klarat den när du har kört i multiplayer? Jo, det har jag gjort. Men aldrig i vanligt, bara i Master. Och när jag körde i Master så fick jag det inte. Av någon anledning.
Jag ska bara levla upp henne nästa gång. Nej, jag kan inte prata med den personen. Jag tror det är du som måste prata med henne, eller? Vadå? Jag tror någon person är bort. Ja, slut samma. Nej, det var nog jag förresten. Det är jag som är Crusader. Ja, fast det finns en för Wizard och Crusader. Men inte en för Demon Hunter. I have watched you, Crusader. You have done more than any other, and honored the name we both bear. Master, I have tried only to live as you taught me. And you have. But the work of the Crusade awaits me. I must find a way to defeat Malthael, or even... Oh, the fiends end for my class. Skippa inte det här. Vad är du? Ja, det var. Jag går igen när portalen kommer. Wow. Took prisoners.
I babbled like a fool about my dream of escaping. Jag tror det här har lite blömt bara kanalt där. Pappa, efter solfrisen kan vi äta då. Pappa, nu kom det en gul gubbe upp där kartan. Alltså den färgen, det ser ut som den är målad. Vilken gul gubbe? Jaha, ja, men nu vet jag. Det är för att dina vapen. Du måste reparera dina vapen. Jaha. Åh, vänta. Jag är dom. Eller? Det är här att vi ska. Ja, eller där. Nej, här tror jag. Pappa, kör inte på mig. Jag väntade på dig. Nej, det gjorde du inte. Jo, det gjorde jag. Oh, nej, jag tror vi ska gå. Det är enda som vi inte har varit. De har is. Men de här issakerna suger. Nu är jag fullt igen. Jag med.
först ska jag reparera. Favoriten? När du har sålt saker, vad sägs om att du, jag och Nova går och gör både en Chantress och kommer till att känna uppdrag? Men sen så gör vi Copter Chant. Så de uppdragen är jätteroliga. Hur kan du gilla din vänsterklickattack? Pappa, reparerar du mig? Jag går tillbaka till byn och gör det. Jag är i byn. Du får prata med någon av köpmännen. Så klickar du på det som ser ut som en hammare. Så tar du reparerar. Vart någonstans har vi inte varit? Här borta. Hit, Nova. Okej, okay, vi kan pausa här då. Okej. Okay. Mm. Vi går och åker till fredagsmys nu, okej? Okay? Vi åker ner för trappan. No, an ally has abandoned the fight, but my foe is weakened.